Lite för hemskt för alla barnen. På Halloween måste man helt enkelt få skrämmas lite. Bus eller godis? Happy Halloween! Bus eller godis? Men vad gulligt, en söt ängel och en lustig clown. Och vad har vi här? Är det en riktig drake? Kom här! Jag kan inte se. Nu är du ställd till det, mamma. Jag undrar om det ska vara så här. Halloween är förstörd. Sluta lipa mot mitt huvud, Elisabeth. Det är inte mitt fel. Vi kan inte använda våra dräkter. Nu får vi ingen godis. Jag står inte ut med att deras Halloween blir förstörd. Måste göra något. Men vad? Aha, just det. Det här måste gå på något sätt. Kanske om vi provar med huvudet. Nej, lägg av. Mamma! Vad ska vi? Men gick din lilla rackare, hur kom du in där? Ah, nu har jag det. Ungar, håll i nu. Jag har en lysande idé. Ick kan styra. Ja! Bravo! Ha, jag är glad att det löste sig. Kolla, ja, det var nära. Om jag nu bara kunde hitta lite fint godis och göra barnens Halloween extra speciell. Åh, glad Halloween, era festliga små apor. Tacka närsynta miljonärsänketant. Du, det låter som tanten här på gatan har mer pengar än hon kan göra av med. Kom igen! Jag trodde ni försvann, ungar. Kom nu, ska vi leta upp Halloweens bästa godis? Vad håller ni på med? Där är det! Godis rakt åt höger! Lägg av! Leon, du lovade att jag skulle få vara hästhuvud i år. Du lovade. Men Lance, du passar så bra som hästrumpa. Du har varit hästrumpa i 6 år nu. Du är bra på det. Ja, visst. Nu räcker det. Jag tänker att ta ett steg till. Vi ställer där du är bara mitt i gatan. Är det det du vill? Du bryr dig ännu inte om vad jag vill, eller hur? Bra, då står vi här på gatan. Visst! Leon? Det sägs att det sista Ikabod Crane såg var en huvudlös ryttare med en gnisslande lampa istället för huvud. Galoppera emot sig. Ni förstår, Ikabod Crane försvann efter det. Korsare, Highwater. Ni vet hur man skräms, ni. Ja, kan vi inte gå in nu? Bli inte rädda. Det är en spökhistoria. Den är bara påhittad. Yeah!
tar sin tupplu. Han vill inte bli störd. Oj, de här ögarna är mycket längre än jag trodde. Aj! Kom igen, slå till pinnatan, hörre. Om du slår hårt nu kommer allt goda godis att ramla ut. Det är svårt att vara en hönshjärna. Oj, vilken häftig dräkt. Någon har klätt ut sig till en upp- och nedlänt person med klubba. Aj, det känner! Kolla, jag verkar ha snubblat in på någon kyrkogård eller något. Och det som är Halloween. Jag hoppas jag slipper träffa spöken. Men som tur är så finns det ju inga spöken. Därför finns det inget att frukta. Vad vill du? Vad gör du här? Är du en spöke? Ja. Inte du? Nej, inte än. Jag är en katt. Vad gör du på en kyrkogård om du inte är något spöke? Bra fråga. Jag heter Ike och jag verkar gått vilse. Jag firade Halloween med min familj när vi kom ifrån varann. Jag måste hitta dem innan det händer något hemskt. Det är samma här. Jag heter Kryptis och jag är också vilse. Hela min familj är borta. Kul att träffas, Kryptis. Men du är Kryptis, jag kan leta efter din familj när jag letar efter min. Vi hjälper varann, partners! Vill du hjälpa mig? Visst, man ska hjälpa varann. Upp med hakan. Det är ett annat. Vadå? Nej, glöm det. Det är bara ett uttryck. Kom du så letar upp din familj. Jag har aldrig träffat ett spöke tidigare. Vi är bara på jorden en kväll om året. Jag, min familj och några andra spöken kom hit med en turistbuss. På kyrkogården lät vi skrämma gömma. Jag gömde mig så bra i en urna att ingen kunde hitta mig. Och när jag kom fram var alla borta. De måste ha åkt vidare på sin rundtur och helt glömt bort mig. Knappast, Kryptis. De är säkert hemskt oroliga nu. Men oroa dig inte. Vi har all tid i världen för att hitta din familj. Det kan du glömma. Vi spöken får bara komma till jorden på Halloween. Och vi måste vara tillbaka till spöklandet innan klockan slår 12. Annars blir vi kvar här som vilsna själar för evigt. Det visste jag inte. Men det ska inte hända dig, Kryptis. Vi ska nog hitta dina vänner. Tänk efter. Var kan dina vänner vara? De kan vara var som helst. Ja, jag fick en idé. De snackade om en gammal kåk där de tänkte spöka. En gammal kåk? Jag undrar vilken kåk och var. Ikväll gäller det, Saggy. Nu är alla andar på vår planet. Snart har jag dem alla i min makt. Nu när jag äntligen har den här. Vadå, gula sidorna? Nej, idiot! Boken om att fånga andar. I natt när klockan slår 12 blir alla världens spöken mina. Hallå? Hallå, är du hemma? Hallå, farbror Finkster, kusin Frid. Vad var det? Det var bara en lös golvbräda. Hur kan du vara så säker på att det bara är en lös bräda? Vad tror du själv? Det var skönt, verkligen. Vi borde dela upp oss. Gå dit och du, så går jag hit då. Ropa om du ser några spöken. Det kan du räkna med, Kryptis. Hallå? Någon här? Jag menar, är det någon hemma? Ett par strutsläppar. Okej. Okay. Ett ödlöga. Okej. Okay. En använd Bigfoot-blöja. Okej. Okay. Ett advokathjärta. Men vi har inget advokathjärta. Nej, för vi har inget ting. Jag skämtar bara. En skvätt pepparsås. Okej. Okay. Och slutligen 20 tår från bråkande barn. Va?
Menar du levande bråkande barn? Det står så, och jag skojar inte nu. Två bråkande barn. Två bråkande barn. Var ska vi kunna hitta två levande bråkande barn? Så här dags. Det är du som är korkad. Nej, du är korkad. Men du är. Vilken tur. Lägg av nu, va? Vart är vi på väg? Du borde ha fattat att en katt inte skulle klara det. Och du borde ha märkt att den försvann ifrån ditt huvud. Eller gör metallplattan i din skalle att du inte känner något. Jag har ingen metallplatta i skallen. Har du ju? Nej. Oh. Nej. Oh. Nej. Det här är världens värsta Halloween. Vi har inte fått någon godis alls. Va? Den är min. Flytta på dig, plattskalle, jag såg den först. Den är min, tönt. Du är en tönt. Se så de små dårarna springer. Hallå, herr spöke. Hallå. Hallå, är det någon här? Herr spöke. Hallå. Är det någon här nere? Nej, här finns ingen alls. Här är något skumt på gång. Vem släckte ljuset? Jag måste använda mer fuktkräm. Min hud är... Släpp mig! God morgon, vill du inte slå dig ner? Vi tar dig gärna till frukost, inte sant, flickor? Jo, tack! Vill du bli min kompis? Vi drar härifrån, tycker jag. Det är så tråkigt. Tjena, kan jag stå till tjänst? Åh, hej lilla mus. Vi letar efter några spöken. Har du sett några här ikväll? Middagen är klar, älskling. Okej, raring, ett ögonblick. Ja, visst, det var ett helt gäng här tidigare, men de har gått härifrån. Det hände inte mycket här, som ni ser. Sa de vart de var på väg någonstans? Kom nu, raringa, ät soppan innan den koagulerar. Jag kommer, sa jag ju! Ja, visst, de sa något om den där gamla danslokalen på Oak Street. Älskling! Ja, jag är inte döv! Jag hoppas spökena är i danslokalen. Ja, och vi kanske hittar ungarna på vägen också. Det där är min choklad. Nej, du får ta karamellerna. Ge mig chokladbiten. Oj, det här kan man kalla ett par bråkande barn. Jo, men kompletta med 20 vickande stinkande tår. Det blir perfekt. Gillar ni godiset, ungar? Ja, det är gott. Det här också. Ja, det är gott. Ge mig styrka. Så, sänk ni ner de bråkande barnens 20 vickande tår så att vår spöknäkta kan föra de festande andarna mot sitt öde. Men barnen bråkar ju inte längre. Inte? Titta nu då. Nej, ge mig den. Den är min tönt. Du är en tönt. Nu är det dags. Du är en tönt. Men du är... Nej, du är din. Sluta. Snart är andarna mina. Den här natten var inte förgäves trots allt. Nu, Sagi, nu! Dra i spaken!
Jag säger, jag så säger, om hon hade varit mindre så hade de här häxkonsterna varit annorlunda. Gör det, ditt mumlade kattdjur! Dra i spaken! Spökvänner verkar vara förhäxade av något ondskefullt. Kryptis, håll fast i mig nu. Jag är ingen spöke, så jag påverkas inte av dina ondska. Fel av mig. Välkomna, ni ynkliga poltergeistfångar. Vad är du ute efter? Jag vill ha ett spökpulver. Vårt vad? Ert spökpulver. Ni vet, det dammiga vita pulver ni spöken är gjorda av. Snart ska ni malas ner för att bli ingrediens i min nya kosmetika. Ny anda. För tjejer som gillar att göra sig löjliga. Du är ond. Ja, men gullig, så det ordnar sig nog. Kör hårt, Saggy. Jag har aldrig varit bra på att jobba med händerna. Vi måste komma härifrån. Kom. Hur då? Vi är mjuka och genomskinliga. Hej, Ike heter jag. Tjena, Ike. Allt är slut. Vad menar du? Den elaka häxan kommer att döda oss. Vi kommer aldrig leva nu här. Jag menar, vi är spökfärs. Ge aldrig upp, herr spöke. Hur läbbigen situationen kan verka så finns det en lösning. Det måste gå att komma ur akvariet. Men akvariet är gjort av spöksäkert material. Jag är ingen spöke. Just det, Ike. Får vi slå hål i väggen med hjälp av ditt huvud? Yes, man ska hjälpa varann! Nu ska du få förpuder i laka häxa! Ni är bara lakan med ögon! Ni förstör alltihop! Du, godiset är slut! Repet ser gott ut! Håll er på avstånd! Jag skriker! Tro mig! Wow, Ike! Det var himla schysst av dig att ta dig tid att ordna det här låtsaspökhuset. Men vi måste gå. Ja, vi måste åka och magpumpas. De har en magpumpspecial nu på Halloween. Kom två och betala fem. Hej då, Ick! Du, damen, hur är det fatt? Jag svalde spökfångarbrygden! Det är illa! Vad kommer att hända med mig? Det här ser illa ut. Det är riktigt illa. Va? Men för mig är det bra. Här står att du blir till en liten rädisa. Va? Sorry! Gnagare, nu kan du bli min hjälpreda. Visst, jag gör vad du vill, Saggy. Jag tror att vi ska åka till Jamaica. Du serverar tropiska drinkar och jag lever livet. Jag gör vad du vill, Saggy. Jag gör precis allt du ber mig om. Tack för att du räddade oss, Ike. Ja, om inte du dykt upp hade inte vi haft spöket av en chans. Du är då en riktig kompis, Ike. Det var kul att träffa dig, Kryptis. Det är synd att vi måste gå. Du kanske vill följa med oss till spöklandet. Jag är ingen spöke. Du kan bli. Tack i alla fall. Åk ni grabbar, vi kanske ses nästa Halloween. Hej då, Ike. Hej då, Kryptis. Hälsa Elvis från mig. Och ha en bra fortsatt Halloween. Halloween är verkligen en kul tid för alla. Jag tror att det är bästa helgen på hela året. Förutom julen då kanske. Och midsommar. Och pingsten. Och påsken. Och jag gillar alla hjärtans dag. Och nationaldagen. Och första maj.